22,75 visar att x är lika med 3,5 plus roten ur 3. Och sen multiplicerar med i, roten ur, dividerar med 2 är en rot till ekvationen x upphöjt till 2 minus 3x plus 3 är lika med 0. Jo, det kan ni sätta in x-värde där, men kanske det är lite svårare. Det är lika bra att ni ska lösa ekvationen istället. Så har vi x upphöjt till 2 minus 3x. PK-formeln går säkert jättebra med den, men jag ska använda kvadratkomplettering, negativ 3,5 upphöjt till 2. Därför jag tycker att det är mer flexibelt. Om vi har negativ 3 där och sen minus 3 där. Jag glömde att berätta den. Så vi har negativ 3. Adderar vi med negativ 3,5 i kvadrat. Så har vi x. Adderar med, subtraherar med 3,5 i parentes i kvadrat. Är lika med negativ 3. Adderar med 9 fjärdedelar. Om vi förlänger det med 4. 4 då. Så har vi x minus 3,5 i kvadrat. Är lika med. Vad blir det? 12 plus 9. Vad blir det? 4. 3. 3. Negativ 3 fjärdedelar. Tar vi roten ur av de båda. Så har vi x minus 3,5 är lika med positiv negativ roten ur negativ 3 är 3i upphöjt till 2. Det där med 2. Så om vi adderar båda led med 3,5. Där med 3,5. Så har vi x är lika med 3,5 plus minus roten ur 3. Sen i upphöjt till 2 är i. Det där med 2. Så en av dem. Vi har plus där, vi har plus där, vi har plus där och vi har plus här också. Så svaret är ja.